Nu ska vi filma. Titta, Rogan, han sprang in och tog alla. Vad fan är, håller han på med? Åh, en rare. Åh, Delphias footpad. Han ska vi döda. Oh. Gamla O. Det här borde Fish och Tim köra. Jag tror de skulle gilla det. Alltså, vi måste gå ganka. Då får vi titlar. Ah! Han kom tillbaka! Jag har ingen fel. Okay. Vad hände? Filmar du? Ja. Ja, vad bra. Va? Ah! Kom tillbaka! Jag har ingen film. Eller vad sa du? Ingenting. Det är lite roligt bara. Glöm inte att lägga upp det du filmar. Ja, jag gör det. Två till! Börjar vi? Lite tålamod, men tydligen så har de inte bara stanna här 30 sekunder, men inget händer. 30 sekunder senare, jag är nästa. Folk ska tydligen sova. Hur mycket klockan förresten? Vem ska sova? Familjen. Din? Yes, och då knackade morsan och sa att jag måste vara lite tyst. Har du högtalarna igång eller? Nej, men det är det att jag pratar så jävla högt så det hörs tydligen ner. Hörs jag bra nu utifrån jag pratar nu? Ja då, det är lugnt. Jag undrar hur hon hör igen då. Hon har bra öron och hon är kärring såklart. Ja, som sagt, hon är kärring. Hon är såhär Rachel. Eller typ klass kärring. Hör allt som du inte ska höra. Och klaga på allt du inte ska klaga på. Ungefär. Och sen är det plus 50 i cooking. Ja, det vet jag inte. Okej, nu talar vi generellt sett. Okej, generellt sett. Se till när det börjar så stänger jag av. Eller så ställer jag mig bara ask. Går den in i stans eller? Nej. Jag springer i Westfall eller level 18. Kollar efter något jag kan döda. Men alla är gråa. Alltså jag gillar våran ratio. Dramatically increased stealth detection. Vad ska du köra för ras? När du börjar. Om du börjar. Vadå om jag börjar? Om du börjar med privatservern. Ja, självklart börjar med det. Jag får mig att kört förut med den där servern. Ja, du hade en tror jag. Jag tror du har ett akt till och med. Kolla om det finns en Swift, lille Swift. Du har den som heter THASS. TAS. Har du någon som heter? Ja, min rogue, det kommer jag fan ihåg. I remember now. Yes. Undrar om du kommer ihåg ditt... jag kan skicka så får du logga in på hemsidan. Och kolla om du har kvar det. Det borde du ha det för att ta aldrig bort det här. Om du väl gjort ett ack så tar de aldrig bort det. Jag levlar ju min präst. Gamla O, vet du vad som är episk med det? Vadå? Jag ska säga en episk sak. Ranke på spells. En till episk sak. Ja. Att rank 1 resurrection. Fattar det. Jag kommer ihåg när min kompis gick runt och dressade döda som var utloggade. Han var till level 19. Episka ändå när man dingar. Man får full health och full mana. Oh, jag fick talent. Vid varje level får man talent. Ja, om man är inte under 10. Som det ska vara. Ja, vi
Alltså, vad han hände? Typ alla drog, det är bara jag, du och en till kvar. Tråkigt. Åh nej. Vet du vad jag kom på för bullshit nu? Vadå? När du är och klickar i talentet så sätts det i. Det kan ju typ ändra så det blir typ här för mig. Nej, inte Vanilla WoW. Det kom inte först i Breath of the Lich King. Åh herregud. Epic. Healing focus. Give your chance to avoid interruption caused by damage while casting any heal spell. Episkt. Gamla pansen. Då pans verkligen gjorde strength också. I cloth. Yes, som det ska vara. Gamla Greymane, Stonemane. Alltså du kommer gilla gamla Southshore. Eller Sentinel tills menar jag. Där står han. Grejen står. Ingenting som händer. Alltså det här questet, det är ju skitlångt. Nu kommer jag på vad det här för quest jag börjar på. Du vet det här questet som du ska in i DM och döda typ. Och innan det så måste du typ ha gjort hur många follow-up quests som helst. Ah. Lakeshire vet. Ja. Yeah. Alltså, ska vi byta jäkla... Ja, gör så du. Jag lämnar och letar efter något annat. Se till om du, när du har fått reda på något. Ja. Är det mer folk här, tror jag? Inte en kotte. Hallå, vad är alla egentligen? De spelar väl WoW bindestreck 1. Nej, jag bara ska skoja. Fatta vad kul vi kommer ha sen när du fått tillbaka det här på din nya dator. Ja, exakt. Vet du vad som droppar nu? Vadå? Red Delphia mask. Synd att din Hunter Rogue inte är här. Men jag tror jag har en sån redan, men jag är inte säker. Jag tror du var i Gold så här sist, senast. Ah, kom Gold, vi joinar det här. Ja, jag ska bara döda två stycken först. Det var inte tid att döda två stycken. Inte? Eller gjorde jag två spots kvar? Eller det är tre spots kvar? RP utropstecken. Ah. Vad blev jag? Jag har ingen aning, eller där nere.